Hej! Jag börjar få jättelångt hår. Melker is in the building. Kolla. Vad händer? Hallå eller? Det är måndag. Ska vi göra en liten video? Jag kom hem från England i natt, åkte med ett försenat plan, kom i säng vid 1:30-tiden. Och det roliga är att ni som kollar på detta, enligt statistiken så är ni mellan 13 och 24 år gamla. Och därför utgår jag från att ni tänker, 1:30, vad skönt att gå och lägga sig då. Men jag är 22 år gammal och jag är dessutom en 65-åring fängslad i en 22-årings kropp. Så att jag tänkte, oh my god, herregud, klockan är 1:30, rummet krymper! Oh my god, I'm gonna die! Jag gillar att sova. Har jag nämnt det? Det är ingen jättesexig egenskap. Men hur som helst, idag tänkte jag att vi skulle prata om lite andra grejer. Ni vet, när man gör någonting och så tänker man, det här är en sjuk sak att göra. Är det bara jag som gör så här? Idag tänkte jag fråga er, om det bara är jag som pratar med mig själv. Kära videoblogg, jag ska vara helt ärlig med dig nu. Jag pratar med mig själv hela tiden. Jag sjunger högt för mig själv 24/7. Is it too late now to say sorry? 'Cause I'm missing more than just your body. Oh, oh. Jag kan be saker att sluta. Nej, här ska du vara. Ja då. Håll käften! Tack. Och när saker i min lägenhet försvinner, då är det inte jag som har tappat bort dem, utan det är en liten tomte som bor här, som gömmer saker åt mig för att hen tycker det är kul. Och därför brukar jag då prata med den här tomten när saker försvinner, för att hen ska lägga fram dem igen. Jag skojar bara, jag gör inte alls det där. Och en gång i veckan så för jag monolog med mig själv i flera minuter, medan jag filmar det och lägger upp det på internet. Och jag tror att vi alla måste ha hört att det första tecknet på galenskap är att man pratar med sig själv. Och detta har jag hört så många gånger, så innan jag började filma den här videon så satte jag mig ner och googlade för att se om första tecknet på galenskap faktiskt är att prata med sig själv. Men jag hittade ingenting. Det enda jag hittade var forum där folk skrev som hade riktig psykisk ohälsa. Och jag tycker inte att det är så schysst att skämta om. Men samtidigt är vi ju allihopa mycket väl medvetna om att Google alltid har svar på allt. Och att jag därför antagligen inte googlade speciellt jävla bra. Så svaret finns ju där ute någonstans. Jag blir stört nyfiken på hur liksom den här rangordningen skulle se ut. Vad är till exempel andra tecknet på galenskap? Första tecknet, prata med dig själv. Andra tecknet, prata med dina växter. Tredje tecknet, prata med din diskmaskin. Men då är ju också frågan, krävs det att man bor i ett hem med en diskmaskin för att kunna bli galen? Ingen vet. Samtidigt så undrar jag ju hur det kan vara ett tecken på galenskap att prata med sig själv. Och om det nu stämmer att första tecknet på galenskap är att prata med sig själv, då kan jag ju tycka att galenskap faktiskt låter lite småtrevligt. För kom igen, det finns fett bra fördelar med att prata med sig själv. Till exempel, när jag pratar med mig själv, då får jag alltid väldigt bra svar. Till exempel om jag skulle säga, Klara, ska vi inte ta och käka lite chips ikväll? Och då svarar jag, ja, men det tycker jag faktiskt. Andra personer kanske hade varit tveksamma. Andra personer kanske hade sagt nej. Men inte jag. Det finns dock såklart också nackdelar med att prata med sig själv. Till exempel de gånger man tror att man är ensam, men så är man inte det. Man kanske umgås med andra människor, men då är det här prata med sig själv-beteendet så invant att man liksom bara glömmer bort att man inte är ensam längre. Så att stå på en full busshållplats och helt från ingenstans be sin mobil att hålla käften, det är inte jättemånga som tycker att det är normalt. En annan sak som jag gör, som jag undrar om det bara är jag, det är att jag väldigt ofta upprepar konversationer jag har haft högt. Och jag har ingen aning om varför, men jag kan tänka mig att detta är andra tecknet på galenskap. Jag upprepar liksom den här konversationen i mitt huvud, men så pratar jag med i mina egna repliker. Och detta gör jag med väldigt jämna mellanrum, men speciellt när jag har pratat engelska. Och jag vet inte varför. Att prata med sig själv när man är ensam hemma, det är ju trevligt, det kan jag fan tycka är ren artighet. Men att upprepa konversationer och liksom viska dem högt, jag vet inte varför jag gör det. Jag kan sitta på bussen och bara komma på mig själv med att viska saker som jag har sagt till andra människor. Är det bara jag? Är det bara jag som gör så här? Det var det jag ville prata med er om idag. Kan inte ni skriva en kommentar om ni också gör lite konstiga saker som ni undrar om det bara är ni som gör? Så kan vi liksom
vara lite konstiga ihop. Jag har 1,5 minut innan min kamera stänger av sig själv, så jag tänkte bara visa vad jag köpte igår. Oh my god, look at this! När jag flög hem från England igår och var på flygplatsen så hittade jag asfeta skor som skulle passa perfekt till Guldtuben, så jag köpte dem. Kolla! Hör ni vad jag säger? Titta på dem! Yes mamma! De är från Zara om ni undrar, 200 spänn. Och om ni undrar för att ni också vill köpa dem och ha dem på Guldtuben, så kommer de från ett jätteexklusivt engelskt märke. Och kostar alldeles för mycket. Nej, det var det jag ville prata mer om denna veckan. Jag gjorde förresten en Follow Me Around i England. Den kommer komma ut om ett par veckor. Så att håll ut. Men ni får ta det vackert och så ses vi precis som vanligt nästa vecka. Hej då!